Välkommen till GT-podd. Jag heter Claes-Anders Malmberg och är redaktör för Gröna Trend. Varför ska man gå kurs i yttre fastighetsskötsel på entreprenad? Jo, på den här kursen får du mycket kött på benen. Du får träffa både beställare och utförare och vi går på djupet i den här typen av serviceentreprenad. Vi ger insikt i avtalsvillkoren för drift- och underhållsentreprenader. Helt enkelt då AB04 och ABFF12, de vanligaste entreprenadavtalen. Vi ger dig kunskaper om förutsättningarna för att helt enkelt göra upphandling av yttre fastighetsskötsel. Och vad du som beställare och utförare ska tänka på. Vi berättar därför också hur man ska utforma tydliga och bra kravbeskrivningar när det gäller tillsyn, skötsel, felavhjälpande och planerat underhåll. Och vi går igenom kontraktsvillkoren kring omfattningar, ersättningar, viten, garantier etc. Men vi ger dig också en bra och grundläggande kunskap om tidsåtgångar och kostnadsuppskattningar för en mängd olika arbetsuppgifter i den yttre skötseln. På kursen tar vi också upp hur man mobiliserar ett sånt här kontrakt. Hur man driftleder det. Hur man gör statuskontroller och entreprenadbesiktningar. Vi har ett särskilt pass där vi pratar om det fackmässiga utförandet och kvalitetskontroller som behöver göras faktiskt både smidigt men ändå korrekt. Och jag som upphandlingskonsult berättar också om de vanligaste fel och brister som man faktiskt ser i drift- och underhållsentreprenad. Och vi har under de här 2 dagarna flera olika grupparbeten och erfarenhetsutbyten som är berikande både för dig som arbetar som beställare och utförare. Under den här kursen så får du många viktiga men enkla och lätt tillämpbara lathundar och checklistor. Och du får också en fullständig kursdokumentation. Och vi lägger också med läroboken då Yttre FS-guiden. Den ingår också i kurskostnaden.